Nina tog upp det här perspektivet, vad man är rädd för och vad man är trygg. När man är trygg och content med vad man är rädd för. Och jag tänker på det, jag är ju som sagt var son till en pilot i flygvapnet från början, sedermera brigadgeneral i flygvapnet. Och när jag var liten då, jag är född 76, det jag var rädd för, det var kriget. Jag var rädd för kriget. Jag minns att vi hade dansundervisning och då var det ett skyddsrum. Och jag kommer ihåg det där skyddsrummet och var så otroligt medveten om att det där skyddsrummet, där skulle jag vara när kriget kom, om kriget kom. Jag har hört att det är skillnad mellan en finsk diskussion och en svensk diskussion om när kriget kommer eller om kriget kommer. Och så vet jag mycket väl att man har väldigt sporadiska minnen som litet barn, men jag har ett minne av mina föräldrar verkligen bråkat. Och det var när pappa kom hem och var fly förbannad på mamma för att mamma hade släppt in en polsk tavelförsäljare som hade varit hemma i, och jag hade suttit i knät på den där polska tavelförsäljaren och han hade visat var man kunde hänga de där tavlorna som han hade målat i vårt hus. Och då var pappa så förbannad för att hon hade ju fått tydliga instruktioner utav militärunderrättelsetjänsten att hon på inga villkor får släppa in just polska tavelförsäljare eller annorledes, för de är ju inte polska tavelförsäljare utan de har ju bara till uppgift att ta reda på var sover mina föräldrar om kriget kommer, när kriget kommer, så man kan se till att min far aldrig skulle kunna nå flygbasen egentligen. Så jag var rädd för kriget. Jag pratade med min lillebror Axel, han är född 93 någon gång när han var liten, om vad han var rädd för. Och det är styrligt, för han var rädd för en sak, var han rädd för. Det var inte kriget. Han var rädd för Gollum. Gollum i Sagan om ringen. Det var hans högsta. Jag kan säga att det fanns ingenting. Jag försökte verkligen fiska efter mer existentiella hot än Gollum. Men det var Gollum, var det, när han var väl lika som jag var. Nu har jag en 9-åring hemma. Gaspar. Och Gaspar, han är ju inte rädd för Gollum då. Det är inte, även om jag försöker introducera Sagan om ringen till honom. Han är rädd för terror. Han är rädd för terrorhot. Han är rädd för lastbilar som kör på gator, på gågator. Han är rädd för bomber. Det är hans kontext av rädsla. Men vad som gör mig orolig just nu är att min yngsta dotter Linnea, som är 2 år, att hon faktiskt kanske, cirkeln brukar ju slutas, kommer att vara rädd för kriget igen någon gång. Om man följer tangentens riktning.